Hej och varmt välkomna. Jag tror inte vi blir fler nu. Stängs dörrarna där borta. Jätteroligt att ni är här. Jag heter Monica Petersson och kommer från Tieto. Arbetar på en avdelning som utvecklar den här modellen, PPS. Och med mig idag så har jag en av våra kunder, Maria Björk från Lantmäteriet. Yes, och jag kom ju med resväskan såklart i och med att jag kommer att ta er på en förändringsresa som vi startade redan 96 och som har accelererat. Så jag tar med mig den och den kommer också ha en viss symbolik i presentationen som ser så småningom. Men jag lämnar den där.